Fredrik då. Ja. Samma sak i det här köket. Full rulle, det kokar i alla kastrullerna här. Och här är något hemligt som man inte får lyfta locket på. Vatten. Där var det. Vatten var det. Vad kände du när du fick uppgiften igår med hummer? Ja, men det var lite... lite så här oväntat var det ju. Mm. Men det ser ut som du får till något bra i alla fall, tycker jag. Fast det var oväntat. Ja. Kan du avslöja lite grann vad du tänker köra? Jag kommer göra den varma förrätten. Jag kommer göra en liten fänkål och eller saffran och hummerbakad fänkål med en liten som en ljummesallad med spetskål och hummerskärt eller hummerklon då, som bara plockar ner det grovt. Mm. En apelsinsmörsås till det. Lite levainbröd som bara steker och torkar liksom. Den andra kalla förrätten då kommer bli lite glasbakad hummerskärt med japansk omelett, det är sojamajonnäs, champinjoner. Och, glasbakad? Ja, bakar väldigt, väldigt lågt som blir liksom glas rakt igen. Okej. Okay. Större för mycket nu, Rickard. Kör på, Erik. Tack.